Håller du på att lära dig svenska? Eller behöver du bara finslipa på dina kunskaper? Lexicon4u.se erbjuder ett digitalt gratis lexikon där du som besökare kan söka efter ord och hitta översättningar till 12 olika språk. Du kan även skaffa ett premiumkonto där du får tillgång till personligt konto, söka våra ordböcker och skapa egna ordlistor som du kan dela med andra via länk. Dessutom kan alla våra användare lämna förslag på ord som översätts och uppdateras av våra språkexperter. Och glöm inte, våra tjänster riktar sig till privatpersoner såväl som företag, organisationer och myndigheter. Så, registrera dig på vår hemsida idag eller kontakta oss för offertförfrågan och ta del av vårt digitala lexikon. Välkommen till lexicon4u.se, ditt språklexikon på nätet.